Vi backar bandet direkt till fjolårssäsongen. Jag tänkte du skulle få prata lite grann om den. Vet du förstås att du hade en bra säsong i 20 och hade fina siffror där? Yes, ja, men det kändes bra. Vi hade ett jävligt bra lag och alla, det funkar bra med min målvaktstränare Trötte som fick ihop mig och backarna bra. Och vårt system funkar liksom bra i försvarszon och hela vägen över hela banan, så att det var det som gjorde att det speglade av sig på mig också förhoppningsvis. Och hur ser du på att starta den här säsongen här nu då med landslaget? Ja, men det är fantastiskt kul att få göra det och få det förtroendet liksom. Och, ja, men det är en stor grej och det är väldigt bra att komma igång med de här gubbarna och få känna på de här skotten. Det är ju ett par nivåer upp, så det är väldigt roligt. Och sen väntar en ny utmaning också att ta steget över hit och spela i USHL den här säsongen. Hur gick det till när du tog det beslutet? Ja, men jag har alltid tyckt att skolan är viktig och sen så kom jag till en punkt nu i J20 när mitt kontrakt gick ut med Frölunda och det är där jag har varit och det har varit fantastiskt, men jag ville ha en ny utmaning och då var college ett jävligt bra alternativ för mig som gillar skolan liksom, och kombinera det med idrotten, det var det bästa alternativet för mig tror jag. Ja, för det är klart att du ska spela i ett år i juniorhockeyn och sen blir det University of Michigan i NCAA i college då. Och hur ser du bara på att komma till college då sen på sikt och även ha 2 år egentligen klart för det? Ja, men det handlar om att prestera varje dag och för att komma in där, så att det är inget som är klart så liksom. Och, men det är klart att det är gott att ha en plan upplagd och jag har ett mål liksom att kämpa mot, så att det känns tryggt och bra. Ja. Hur ser du lite grann på draften då i år? Vart var du när draften tog plats och hur ser du på att det blev Buffalo? Jag var hemma med familjen bara egentligen och såklart visste jag att det var liksom, men det var inget som jag, alltså jag har ju snackat med ett par NHL-klubbar, men jag fokuserade inte för mycket på det liksom, utan det var fantastiskt kul att Buffalo valde mig och ja, men det är nära liksom att få komma till ett sånt ställe och sen så komma till development campen var också jävligt häftigt och man lär sig mycket, så att, ja, men det var fantastiskt kul. Finns det några speciella målvakter som du har tittat extra på eller som har varit förebild för dig när du har växt upp här? Ja, växt upp så är det alltid Henke Lundqvist. Ja, det är för Göteborg och Frölunda liksom, men nu på senare tid har jag kollat mycket på Carey Price, jag har kollat på Ben Bishop och Vasilevski mycket. De som är stora i NHL liksom. Det är det jag försöker basera mitt spel på. Och hur ser du på kampen här då att få vara med och slå som en given plats? Nej, men det är jättekul. Det är klart att det är bara att köra på och göra mitt bästa så ser jag vart det leder liksom. Och, ja, men det är klart att det är kul att det ändå finns en chans. Det är stort.